Det är dags för fjällen. Vi är i Gördalen och ska gå upp genom Fulefjällets nationalpark och så småningom närma oss Sälen. En rejält frostig morgon redan nere på campingen i Gördalen. Men natten gick bra. Efter att ha skrapat is på tältet i morse så trodde jag kanske inte att jag skulle vara genomsvettig efter att ha tagit backen upp till nationalparken. Men det är en underbar dag på fjället, så är det. Snart uppe. Det är extremt platt uppe på fjället. Vid Harrsjöstugan har det blivit dags för lunchstopp. Det visar sig vara lite tidigt för höstfärger. Men om ett par veckor så. Nu ser vi Rörsjöstugorna på långt håll. Vid Rörsjöstugorna finns det hyrstugor. Och så finns det också en öppen övernattningsstuga. Nu har vi dagturat oss fram till Njupeskär. Old Chico. Klockan är 7:30 och vi är fortfarande ensamma i övernattningsstugan. God morgon. Strålande, stilla, underbart igen. Vi lämnar Rörsjöstugorna och går först till Tangsjöstugan och förmodligen vidare mot Tangåstugan. Det är så fullkomligt stilla och tyst att till och med filmen måste visa det. Av Södra Kungsleden syns inte ett spår. När vi har kommit till Särnmanskojan så har det varit lätt att hitta hela vägen. Men man måste veta vart man ska. Här är minnen av en 1500 miljoner år gammal sandstrand. Där vågorna har slagit mot land. Böljeslagsmärken tror jag det heter. Tangsjöstugan ligger fantastiskt fint och den lilla stugan här borta går att hyra.
Dags för lunch och allt är ljuvligt. Början av Tangådalen känns som gräsbevuxen pampas. Så är vi nere vid trädgränsen igen. Alla lämlarna verkar ha gått och dött. God morgon. När vi lämnar lilla Tangådalsstugan som vi delade med ganska många möss så har det fina vädret övergett oss. Vi har förmodligen bara en kort dag till Björnholmsstugan. Idag följer vi en vinterled som är ordentligt markerad med sedvanliga ledkryss. Annars ska jag säga att sommarlederna är i stort sett omarkerade. Så att om igen, det gäller att veta vart man är på väg. Efter 1 timme och en kvart har vi tagit oss förbi dagens högsta punkt. Och nu bär det tyvärr ner bland träden igen. Här har vi första spåret av att Södra Kungsleden åtminstone har existerat. Vi lyxar med att elda i kaminen i fina Björnholmsstugan. Det är skönt. God morgon. Efter 3 lyxiga stugnätter på Fulefjället så går vi vidare mot Sälen och Transtrandsfjällen och tältnätter. Vi såg björnskit, men här har den inte varit. Det känns en aning undligt att bestiga ett fjäll i skogen. Men så är det Skarsåsfjällens 4 lågfjäll vi är på väg till. Det är vackert med skog som verkligen är skog. Ett helt ekosystem, inte bara trädplantager. Myrstackarna ligger definitivt söder om träden om man skulle vara helt vilse på riktningen. Vi närmar oss Lilldalsstugan, tror jag den hette. Närfjället där. Och mellanfjället där. Så man får väl säga att vi är mellan fjällen. Resten av dagen blir utför i Lilldalen.
kolla vad jag har. Världshistoriens sista, tror jag. Det har gått lite sakta idag. Jo då, i Sälen existerar leden. I Fulefjället finns inga spår. Vi tar oss över Görälven. Här verkar det vara fiske som gäller. I natt blir det en tältnatt, men inte direkt uppe på fjället, utan vid den lilla raststugan vid Granfjällssätern. Och vi lyxar med kamin idag också, fast vi tältar utanför. God morgon! Vi lämnar vår tältkamp vid Granfjällssätern efter en gårdagsetapp som var mest skog och en lugn natt med pärlugglerop, tror vi. Och när vi nu fortsätter mot Sälen så hoppas vi på lite mer kalfjäll. Idag gick det ganska fort att komma upp på fjället så pass att man i alla fall har utsikt. Och där borta i vädret som prognosen påstår att vi har, som vi inte har. En klunga höströda ripbär. Eller ripbärsris åtminstone. Och sa jag att jag längtade upp på Kalfjället. Det är skitkallt. Vi har kommit upp i sadeln mellan östra Granfjället och västra Granfjället. Med skidanläggningen Stöten på andra sidan. Idag är stugorna välkomna även för kortare pauser. Här närmar vi oss Närfjällsstugan. Det är vatten i alla de små kärnarna, men det rinner inte. Lunchpausen blir när vi är nästan uppe på Lägerdalsfjället och tittar ut över Tandådalen. Då har vi kommit fram till Källfjällsstugan. Och så har vi slagit läger uppe där. Vi pratade om att gå upp på Källfjället och tälta på toppen. Men vädret är inte riktigt med oss, så att vi bor här. God morgon. På sista halvdagen tittade en värmande sol fram en stund. Vi ska gå över Källfjället och Östfjället och komma tillbaka till civilisationen vid Högfjällshotellet i Sälen. När vi har nått Källfjällets topp på 902 meter är vi precis upp under molnkanten. På väg mot Östfjällsstugan har vi hamnat på en mountainbike-led. Men inga cyklister så här långt.
Östfjällstugan är fin. Men man ska nog välja vårkanten. När det är en sjö vid stugknuten. Den allra sista lilla toppen, Köarskalsfjället, är också en liten tam kulle. Ingen dramatik här inte. 6 dagar genom Fulufjället och norra Transtrandsfjällen har varit snäll vandring, snälla fjäll och regnfria dagar. Jag skulle ju gå södra Kungsleden. Finns då den? Nja, det är en bit på mitten där den är utmärkt och så finns det en portal här vid Högfjällshotellet. Men annars är det inte mycket som tyder på att det finns någon södra Kungsled. Men kan man sträckningen så går det absolut att gå om man vet var man ska någonstans. Så den rekommenderas för den som vill ha mindre strapatsrik fjällvandring. Det var allt för den här gången. Tack och hej!